Men jag har ju följt naturligtvis Aftonbladets avslöjanden om att det i någon mån har fifflats lite med reseräkningar och taxiresor. Och jag var lite förvånad över att det var så få som hade fifflat. Det var ju bara tre... Jag har inte sett snitt. Nej, men hade de haft det höll ju Anders med om, reporter på Aftonbladet. Hade de haft jättestora grejer, då hade de kört det nu. Nu kommer det kanske någon liten dos nästa vecka. Och så. Så de flesta verkar ha ordning och reda på grejerna. Eller? Vad tror ni? Du, alltså, fifflade du mycket när du var politiker? Ända jag ägnade mig åt i bara 13 år. Nej, men det är klart. Alltså, det är, jag tycker också att det är ändå en ganska schysst bild. Jag tror inte heller att det är så. Att det är säkert en och annan som har medvetet liksom gjort fel för att tjäna egna pengar. Det är helt förkastligt. Men jag tror att det också är en och annan som råkat kryssa i fel ruta, som hamnat snett någonstans, som vad det nu kan vara. Det är ju inte en stor politisk skandal. Svenska politiker är väldigt, väldigt duktiga på att se till att göra rätt för. Så de allra, allra flesta gör precis tvärtom. Man pröjsar taxiresan själv för man inte vågar riskera att det kanske inte gick att bokföra på rätt sätt. Du nickar också, Eva. Jag är noll upprörd över detta. För det första kan man tänka, det här är väl säkert Aftonbladet vet att det är ett halvår, man publicerar 2 veckor före valet. Schysst. Mm. En av de här grejerna, så har han Mikael Svensson, om man, det ser väl lite mer systematiskt ut. Men de här två andra, alla som hållit på med reseräkningar, speciellt om man lyckas samla på så många, vet att det är rätt krångligt. Ganska jobbigt att komma ihåg. Jag tror inte att det här är liksom systematiskt fusk, varken från ingen av de här två kristdemokratiska damerna. Sen får man faktiskt tänka också att om jag flyttar in på ett hotellrum och räkningen går till riksdagen, så är inte det hotellrummet normalt sett dyrare om min kar bor i sängen bredvid. Det är samma kostnad. Det är inte så att skattebetalarna liksom har betalt. Och samma gäller med hyrbil. Att är det så att Pernilla Günther har liksom kört 13 mil extra och hon ändå hade bilen för legitim omställning, så är det marginellt sett dyrare för skattebetalarna. Och så att Günther då får åka men inte Caroline Schreiber, det är för att Günther har varit opponerat sig mot sin partiledare i energifrågor och inte anses lojal. Just när det gäller KD så är det en särskild dimension. Pernilla Günther utmanade ju också Ebba Busch Thor om partiledarposten och sa att hon skulle lämna riksdagen om hon blev vald, eller att hon skulle lämna partiet då. Så att, men vad jag skulle säga att jag är inte så förvånad över den här bristande moralen, därför att jag sitter själv med mina kvitton och funderar liksom, går det där och går det inte och så. Men däremot så förvånas jag över självbevarelse. Jag tycker det är självbevarelsedriften som får en att liksom hålla i sig. Och där kan jag bli förvånad över att personer som har de här förtroendeuppdragen inte har mer större självbevarelsedrift, så att man faktiskt inte gör de här avdragen för bilersättning och så. När det gäller Caroline Szyber måste jag bara säga det, för att i Ekot igår i alla fall så framkom det ju att det här hotellrummet faktiskt hade kostat lika mycket som om hon hade tagit ett enkelrum eller ett dubbelrum. Och så kan det ju vara ibland. Och så har det varit för mig också. Och jag har absolut dragit av det, men då har man dragit en skärmdump som man har visat att så här mycket kostade ett enkelrum på den här hotellsajten. Och så ibland till och med kostar 100 spänn mindre om jag tar ett dubbelrum. Och det kan inte jag vara ett dugg upprörd över. Här finns ju tydliga regler. 25% ska man betala själv om man har någon annan. Så att det handlar ju om att följa reglerna. Vad har respekt för skattebetalarnas pengar, tycker jag. Och då tycker jag att det är en fånig regel i så fall. Om man kan visa att på den här hotellsajten så kostar ett dubbelrum 1100 kronor och ett enkelrum 1200 kronor. Ja, men och det är inte så att vi väljer in matadorer i bokföring i riksdagen. Det är ganska vanliga människor. Lite tolerans, lite med 17 give them a break, lite medlidande. Det handlar ju inte om att de förskingrat miljoner kronor medvetet. Möjligen den här tredje gossen låter aningen mer systematiskt. Och framförallt efter att vi har pratat om amerikanska politiker. Ja, precis. Börjar de säga grand by the pussy då, jäklar? Ska man riskera hela sitt anseende? Nej, då kan man ju göra det för 10 miljoner än att göra det för liksom, det är 2000, tycker jag. Men det är korkat, men det är inte särskilt upprörande, tycker jag.